Action. Hej vloggen! Nej, hej vloggen. Jag har köpt hårfärg. Jag ska färga håret blont igen. Så för att det inte ska bli gränt så har jag köpt silverschampo. Sen till min lila klänning. Oj då, jag har precis varit i stinsen om jag inte sa det. Så jag köpte en lila maglack som jag ska ha till min skolavslutningsklänning. Lite mörkare än klänningen. Sen köpte jag en skitsöt sömnika som ska till fredag. Because then we're going to a secret place. Alltså Club Glamour. Precis, Club Glamour. Så den rosa. Fast den sitter mycket bättre än vad det ser ut att göra nu. Den ser lite så här ut. Och nu ska vi åka, det är bra att filma mig. Nu ska vi åka till Sollentuna centrum. Vi väntar på bussen, den går 13 över. Jag pratar väldigt fort. Men ja, det är bra att du filmar mig så väldigt vackert, Rebecka. Men ni ser min outfit också. Mina jeansleggings. Ja, det är Rebeckas jeansleggings. Men hon har min kjol. Ja. Men vi hörs senare.